Ja, välkomna till Skidskyttestudion där vi nu blickar fram mot ytterligare en världscupvecka i Hochfilzen och framförallt årets första massstarter nu på söndag. Vidrigt spännande säger jag. Vad säger du, Anna-Maria? Ja, det är spännande. Det är det. På tal om vidrigt spännande så har vi ju en helg bakom oss med riktigt tuffa avgöranden. Och nu ska vi höra vad Elvira Öberg minns av sitt spurtvarv när hon tog Sverige till en tredje plats. Det var... När vi lämnade mattorna i storskyttet så visste jag att det kommer bli åka av om det här. Men att chansen ändå fanns där. Det var ju betydligt mycket mer än vad jag hade i tankarna faktiskt när jag stack ut på min sträcka. Då tänkte jag att det är långt i pallen. Men nu var den helt plötsligt väldigt nära så att jag visste att nu kommer det bli köra om det. Kan du berätta lite mer om planen? Det är ju då man ska göra med bland annat Denise Herrman som ju är en erkänt väldigt stark skidåkare som du har med dig ut på spurtvarvet där. Hur var löd taktiken? Men i och med att hon inte verkade vilja gå upp och köra någonting så då, och i och med att de ändå var med i rygg så var det ingen idé för mig att köra alldeles för hårt ute på själva varvet utan att ändå hålla ett halvjämnt tempo men för att ändå ha bra krafter och hyfsat pigga ben till en avslutning. Och jag kände att hon hade ruggigt bra skidor så jag visste att jag kommer nog behöva vara först över sista krönet och få med mig väldigt mycket fart för att kunna vara först in på upploppet. I och med att det är en kurva här i Hochfilzen in på upploppet och då är man först så kan man gå en betydligt mycket kortare väg. Så då var det bara att när vi väl var uppe i sista backen att hålla positionen och sen ta med all fart jag bara kunde över sista krönet och... Efter det var det bara att streta emot på upploppet. Ja, Ola Ravald, du har kallats världens bästa tekniktränare. Kanske inte har det på visitkortet, men du, vad säger du om Elviras spurtvarv? Nej, men hon gör det väldigt bra. Hon avslutar ju precis som man önskar att hon ska göra. Hon har en tydlig plan på vad hon ska göra och det är ju sista 700-800 meterna som är viktiga i Hochfilzen, det vet vi. Och hon gör det väldigt bra. Tekniskt då, tekniken, hur ser du på det den här? Är det bara fight och lejonhjärta eller kan tekniken påverka? Tekniken påverkar absolut, det är inget tvivel om det. Men det är väl egentligen lite sådär att den som gör minst misstag om man tittar in på upploppet är mycket det handlar om att orka hålla tekniken. Och sen brukar vi jobba väldigt mycket med att försöka bara hålla position och jobba med armarna. Tänk inte så mycket utan bara försök hålla upp trycket med hjälp av att vara aktiv med armarna och så bara rakt fram. Och så var beredd att kasta fram foten över mållinjen. För det kan ju vara de här centimetrarna som spelar roll att det finns med. Då, att över mållinjen, fram med en fot. Så ofta så har man ju en fördel då. Och det gjorde hon bra. Mycket bra hela vägen in. Hon höll riktigt bra. Trodde du hon skulle vinna? Ja, jag trodde faktiskt när jag såg när hon kom in på upploppet. Jag var lite mer osäker då när hon svarade upp om hon var kanske lite för trött liksom när hon kom in. För det gäller ju att orka stå emot in där. Men hon gör det ju otroligt bra hela vägen in där. Och sen är hon lite lurig där och när hon går in på upploppet. För hon viker ut och tar mittenspåret. Ska hon ta högerspåret och öppnar hon upp mer för Herrman. Nu måste Herrman gå ut ända längst ut. Och det är också en sån där taktisk nyckel som hon gör rätt och in. Så det är många saker hon gör bra på slutet där. Det finns alltid massor av detaljer att jobba med som ni hör och i helgen såg vi reservskotten i herrstafetten spela en avgörande betydelse. Nu har vi bett Hagge förklara vad är det som gör det så speciellt med reservskott och hur kan det komma sig att det ibland avgör hela tävlingen? Okej, reservskotten har vi sett lite grann hur det fungerar, både bra och dåligt. Och det finns två olika sätt att plocka dem kan man börja med. Det finns ett sätt då om man står upp och så tar man ner geväret. Tar man ut reservskotten som sitter här, stoppar i. Och det är ganska enkelt då, för att här ser man allt vad man gör hela tiden. Men så finns det ett sätt som är mycket snabbare och det är att man har kvar geväret. Jag tar reservskottet där och så stoppar jag in. Det här går betydligt snabbare. Vi pratar 3, kanske 4 sekunder ibland. Men nackdelen är att här ser man inte alltid vad man gör. Man ser att här någonstans ska jag stoppa i skottet, men jag ser inte exakt var. Och det gör att det blir lite mer chansartat då. Det här i kombination med att man kanske fryser och framförallt en enorm stress. Man vet att ett snabbt reservskott idag, kanske 5, 6, 7 sekunder, 8, 10 sekunder, då börjar det bli lite långsamt. Säsongens första massstarter som sagt på söndag. Anna-Maria, hur går det till?
Ja, men massstart är ju ganska enkelt. Alla startar tillsammans och först i mål vinner. Men det är bara 30 åkare som får köra. Ja. Hur tas det där ut? Då är det topp 25 i den totala världscuplistan som får åka. Den dagen tävlingen ska gå alltså. Plus de fem som har gjort bäst sprint och jakt då, i det här nu i Hochfilzen. Mm. Just det, så tävlingen den här veckan blir också avgörande. Så, på så vis kan man ta en plats i massstarten på söndag. Ja men precis, du kan liksom ha en bra sprint till exempel så att du får så pass mycket poäng så att du kan vara med på de här fem som är utanför då, topp 25 i den totala världscupen. Just det, och vad skulle vi tro då? Fem svenska tjejer till start? Det är stor chans på det. Just nu har vi 19, eller de är alla fem i topp 19 på damsidan. Så att behåller de platserna, då har de ju en plats automatiskt. Sen kan det också vara att de gör det bra på sprint och jakt. Och på här sidan har vi två som är topp 25. Men vi har ju chans att de andra, de är ganska nära 25 sträckor. Så de kan ju antingen ta sig upp där eller ta sig in på de här fem platserna. Yes. Så vi vill gärna se Jesper och Peppe plocka mycket poäng på sprinten och jaktstarten den här veckan för att ta en massstartsplats. Ja, då är de ju garanterad plats. Suveränt. I massstart så kan man ha lite olika taktik hur man lägger upp loppet. Och nu ska vi höra Johannes Lukas lite grann hans tankar kring förutsättningarna i Hochfilzen och den svenska taktiken. Ja, men allt är bra. Vi har fått lite ny snö och vi har väldigt bra förutsättningar just nu här. Och sen om man tänker för massstarten har vi egentligen också väldigt bra förutsättningar. Det blir som sagt de här topp 25 i världscuptotalen som har en säkrad startplats. Och då har vi ganska många just nu. Och sen blir de fem bästa från den här helgen. Och taktiken blir för oss nu lite annorlunda eftersom vi har så bra startposition. Så vi ligger redan framme i klungan kan man säga. Att egentligen hålla den här positionen första varvet. Försöka att undvika att vara i någon trångt kurvan med lite bak. Som det är lite mer tajt. Försöka vara framme, simma till första skyttet och sen försöka skjuta snabbt och bra första lek som man simmar ifrån den andra stora klungan lite grann kan man tänka sig så. Men om någon annat tar sig i om de här, den här sista fem platser från helgen. Då kan man ha taktiken att man försöker att vara lite mer på första varvet. Att man tar lätta placeringar, ta sig lite fram. Men som sagt, vi har bra positioner och bra förutsättningar in till massstarten. Johannes, det pratas om mellanhöjd i Hochfilzen. Det är inte hög höjd, inte låg höjd. Vad menar man? Ja, men det blir den här runt 1000 meter som man känner lite andning eller lite hårdare om man andas med. Så det var lite förväntat att vi har en lite svårare start den första tävlingsdagen. Men sen kommer kroppen egentligen igång och efter 3-4 dagar är man som vanligt igen. Och det har vi sett. Första dagen var lite svårare för oss som vi var inte på höjden i somras. Men nu är vi full på gång. Ja, och därmed så avslutar vi här från skidskyttestudion med våra, vad tror ni? Vilka är det som överraskar på massstarten på söndag? Överraskar vet jag inte, men jag tror att vi kommer se svenskt, norskt och kanske franskt. Vilda gissningar. Ja, det är väldigt... Kan vi få några namn också? Ja, det är inte helt lätt, men jag säger att Martin kommer att få till det på massstarten. Han behöver komma upp i den nivån, och det tror jag han gör. Mm. På damsidan vet jag inte, därmed. Linn Persson säger jag väl då. Ja. Hon kan blixtra till lite. Ja, just det. Hon har legat och lurat lite grann, Linn. Ja, men har ju mer att visa. Ja, det är fjärde veckan med tävlingar, så det kan ju liksom, jag tänker, här kan det ju komma någon lite så här som har vilat upp sig lite. Mm. Hon var nollskytt på fyra skjutningar i förra veckan. Så att det är också en grej som kan avgöra faktiskt. Ja, tack för de tipsen. Och vi vill också påminna om att här ute på skjutvallen i Östersund genomförs på söndag och på måndag ATG-sprinten. Två stycken skidskyttetävlingar för de som är på hemmaplan och tränar och vill ta en plats i de internationella tävlingarna efter jul. Mer om det hittar ni på svenskskidskytte.se och en massa annat.